Hej! Kalenderdags. Det är väl 8 december. Vi fortsätter. 8 december. 8. Det där med att se är ju... Här, högst upp i hörnan bara. Så. Och vad står det på den då? Hallonblåbär. Malmö chokladkalender. Sweet and Merry Christmas. Nej, men kom igen, jag lossar dem. Lite svårt att få ut dem där. Då. Den här vill inte alls anpassa den. Där kom den. Missanlade jag kartongen också. Hallonblåbär. Hallon. Goda bär, blåbär, goda bär, choklad, goda bär. Det här ser ut att vara lite mörkare choklad. Ska vi tro 60-65%. Den var lite böjd där. Den var därför den satt fast i formen. Okej, okay. Vi tar och luktar på den här. Ja, luktar ju mörk kakao. Typ 60-65-70%. Men blåbär och hallon. Det är ju något där i. Man känner ingen hallon- eller blåbärsdoft alls. Chokladen finns här. Det är mörk, torr. Lite nötig. Och ingen sötma känns heller. Vi tar och smakar på den. Det är mörk, torr, lite halvbäsk choklad, men bra chokladsmak. Först kände jag blåbär och sen kände jag hallon och nu känner jag hallon och blåbär. Den ligger i botten på den här chokladpucken. Drottningsylt smakar det. Nej, inte riktigt. Men det är bra. Egentligen. Det kan ju vara väldigt sött. Drottningsylt är väldigt gott om den är gjord på färska bär och man har gjort den själv och så inte köpt den. Chokladen kommer först, bären kommer sen. Bären är kvar lite grann när chokladen försvinner långsamt. Skulle man ha förväntat sig mer smak? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker man kan förvänta sig en sån här chokladsmak med sen då lite bärinslag. Så att, jag är inte helt missnöjd. Jag är inte superlycklig heller och därför får den här också 4 av 5 möjliga stjärnor av mig idag den 8 december. Imorgon är det 9 och då syns vi igen. Hej!